Ja, du vil det hele tiden. Velkommen til Werner und Werners kokskola. Roligt at I kunne komme. Ja, velkommen hit. Vi skal i dag lage til en brandkaka. Ja, brandkaka en specialitet. Ja, det en specialitet på brandkål. Og den finnes et recept på hemsiden. Ja, www.brandkålsforeningen.com. Ja, det er viktig at du drikker med. Ah, det er bra du kom inn med. Man må drikke når man... Man må drikke vätska i sig. Ja, ja. Eller vann vatten. Ja. Eller det er slekkvatten. Ja, jeg vet ikke. Ja. Ja, når man gjør mat, er det veldig viktig med bærtugen. At man har en bra transkjerkniv. Og kanskje en liten... Godt økse. Ja, og så har man en bra stekpanna at lägga allting. Ja, det är en mycket bra kollega. Han är inte här idag. Min förvirrade kollega, han kommer nu visa hur det går till att göra brandkaka. Brandkakan börjar man med att ta den borgerlök. Och den gör man då i dyna rivor. Och så lägger man allt i pannan. I pannan. Så har vi vitkål, inte så mycket vitkål, men kanske, ja, ja, typ så. Och så lägger man det i pannan. Så tar vi lite. Och till löken har vi den lilla lökyxan. Men du måste dricka lite. Tattis, jag kommer. Ja. Kolla här. Roligt att du kunde komma. Ja, kul att du kunde vara med. Många människor vill lära sig koka mat. Det ska vi ta det. Men du vänner. Man måste ha ett ägg i pannan. Ägg i pannan? Ja, det är klart det måste vara ägg i pannan. Nej, du har tagit ägg i pannan. Nej, det är klart det ska vara ägg i pannan. I pannan? Ja, i pannan. Klart det ska vara ägg i pannan. I pannan? Ja. Nej, men vänner. Det är klart det ska vara i stekpannan. Ja, varför säger du ingenting? Ja, men jag sa ju i pannan. Vänner. Ja, ta pannan. Lite på pannan. Anne! Ja, hur går vi? Fortsätter vi nu? Du måste ha lite vätska i. Man måste ha vätska i, ja. Men jag menar ju i stekpannan. I stekpannan måste man också ha lite vätska. Ja. Citron! Citronen! Ja, men var har du citronen? Det går ju inte utan citron. Är det här citron? Nej, men det är potatis, vänner. Då tar vi lite mer potatis, vänner. En. Så, vad har du nu gjort, vänner? Jag har tappat en finger. Då ringer vi. Ja, det gör vi. Vi tar lite mer vätska. Vi tar lite vätska. Ja. Ja, då rör man om smeten. Löken kanske bara hackar en gång till. Sådär. Men du vänner, vänner, det brinner ju! Brinner! Vad gör vi nu? Ja! Vad gör vi nu? Brandkåren släcker bara nu! Aj! Vänner, man får inte ha vatten på! Man får inte ha vatten på! Oj, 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 man får inte ha locket på! På locket? Ja! Oj, vad du är duktig, vänner! Oj, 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 oj! Det är min jätte, vänner! Tack så mycket! Här är det ju bara visar hur farligt det är.